Islam har också tagit bort ansvaret för den som saknar förstånd av olika anledningar. Om i en form av funktionsnedsättning, eller om man är ett litet barn som fortfarande inte har kommit till mogen ålder, så är man ansvarsbefriad och står inte till svars för det man gör, för man saknar ett förstånd och kan inte tänka klart. Det är framförallt hjärnan som skiljer oss ifrån de andra skapelserna, ifrån till exempel djuren. Det är en av anledningarna till att islam förbjudit rusningsdryck, det vill säga alkoholdryck. För det får oss att förlora vårt förstånd. Även om det bara är för en kort stund, även om det bara är tillfälligt, så är det förbjudet. Och skadeståndet i islam, det motsvaras utifrån den skadan man gör. Skadar man en persons arm, så får man ett skadestånd som motsvarar förlusten eller skadan på den armen eller på den kroppsdelen. Men skadar man en människas hjärna, det är som att man har skadat hela människan. Och islam har förbjudit det. Likaså har islam förbjudit att man söker sig till spågummor och magiker och andra liknande företeelser för att få fram kunskap eller få fram information eller få fram gissningar, som det snarare är. Men islam uppmanar oss till att använda vår hjärna, använda vårt förstånd och dess intellekt i alla situationer och lägen. Även när det kommer till traditioner som vi har ärvt ifrån olika länder och olika kulturer världen över, så uppmanar islam oss att använda vårt förstånd och inte bara följa en kultur eller en tradition blint för att våra förfäder gjorde det eller gör det. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, översatt i svenska, i vers 104 i surat al-Maida: och när de hör uppmaningen, kom och slut upp kring det som Gud har uppenbarat och kring profeten, så svarar de: för oss räcker det som våra förfäder trodde på. Men om deras förfäder inte använde sitt förstånd och saknade all vägledning. Allah subhanahu wa ta'ala uppmanar oss här till att följa sanningen och inte bara följa blint en tradition, även om våra förfäder följer den. För läget förändras och situationen förändras och livet förändras. Det kanske har kommit ny kunskap som inte fanns då. Det kanske har kommit ett nytt klimat eller en ny miljö eller en ny levnadsplats som inte fanns då. Islam uppmanar oss att gå tillbaka till intellektet och förståndet. Och det är också fel att följa en ledare blint. Och dessa personer som man följer blint kommer inte kunna hjälpa en på domedagen då man står ensam inför Allah subhanahu wa ta'ala. Så se till att följa det rätta alltid oavsett, för en dag så möter vi Allah subhanahu wa ta'ala, vår skapare själva. Och än värre är de som följer djävulen och dess viskningar. Även djävulen själv, Iblis själv, kommer att ta avstånd ifrån dem och säga: jag gav bara råd eller jag gav bara förslag, och de valde själva att följa detta. Må Allah subhanahu wa ta'ala skydda oss ifrån det. Vi kan inte heller följa religiösa ledare blint. Den enda felfria människan i religiösa frågor är profeten, fred vare över honom, och alla andra därefter är felande. Så vi bör gå tillbaka till våra källor, Koranen och Sunna, och vi bör gå tillbaka till vårt intellekt och förstånd och inte bara följa blint. Vi kan inte heller säga att alla människor gjorde så jag gjorde också så. Eller majoriteten av människorna gjorde så jag gjorde också så. Det är också fel. Du måste tillbaka till ditt förstånd och till ditt intellekt. Alla vi har ett ansvar över oss själva och över de handlingar vi gör. Och vi kommer stå till svars där själva en och en inför Allah subhanahu wa ta'ala. Och i Koranen i surat al-Furqan, vers 27 och vers 28, översatt till svenska, så säger de: den dagen då den orättfärdige biter sig i handen i förtvivlan och ropar: om jag ändå hade följt sändebudets väg, nu är jag förlorad. Om jag ändå hade avstått från vänskapen med den mannen. Vers 27-28 står för honom. Må vi vara bland dem som följer sanningen och det rätta alltid oavsett. Och imamen avslutar med att säga att vi har tre redskap som vi använder oss utav. Det ena är när vi fysiskt konstaterar saker och ting. Till exempel genom att känna så inser jag att någonting är varmt eller någonting är kallt. Eller att någonting till exempel är vasst. Genom fysisk känsel. Det andra är genom vårt intellekt, logiken.
logiken säger att 1 är hälften av 2, eller att 2 är dubbelt så mycket som 1. Det är logiskt och det kan förklaras med hjälp av intellektet och logiken. Sen finns det ytterligare ett redskap eller en faktor som vi som muslimer måste ha med i beaktningen. Och det är det som vi får via förmedling, som förmedlats från profeten fred vare över honom hela vägen till oss idag som muslimer. Från genom de tidigare generationerna hela vägen till oss, som kommit genom trovärdiga människor. Till exempel det som berättats om det dolda, om paradiset, om helvetet, om livet efter döden. Det är kunskap som förmedlats till oss. Och imamen säger, tänk er en blind man som aldrig i hela sitt liv någonsin sett någonting. Hur förklarar du för denna människa skillnaden på röd och gul färg? Det är omöjligt. Oavsett om du använder alla världens språk så kommer du aldrig kunna förklara för den människan skillnaden mellan gul och röd färg. Men gul och röd färg finns och de skiljer sig ifrån varandra. Så bara för att denna människa inte kan se det betyder det inte att det inte finns, utan det finns. Men om personen till exempel skulle känna någonting varmt eller kallt så kan den förstå det. Eller om personen genom logiken konstaterar saker eller inser saker så kan den också förstå det. Men den kan inte se färgerna och det betyder inte att färgerna inte finns. På samma sätt kanske vi inte kan se paradiset eller helvetet eller livet efter detta. Men det betyder inte att de inte finns. Så återigen så återgår vi till vårt intellekt och till vårt förstånd och söker sanningen den vägen och se till att följa sanningen. Må vi vara bland dem som söker sanningen och följer den.